不。
är det jag pekar på, faller på varsin sida. Varannan sida, du och du. Ni andra kan börja vandra neråt lite. Hur många har vi utan Damaskus här? Det är två stycken. Ja, men bra. Bra, så tar vi E2, du och du. Bra, och sen varannan sida. Du. Varannan sida. Det heter inte kallfaktorer, va? Det heter något annat. Precis. Ni två, varandra. Ja, kolla här då. Bra. Får några chanser till, tror jag. Yes, kolla ni här då. Öppna ögonen, ta några bilder. Bra, det är klart.